Nu ska du bli riktigt, riktigt mätt här. Ja, hallå på er och välkommen till min kanal. Så här är det att idag ska vi spela lite Slime Rancher. Jag har ju spelat det här spelat förut och jag tycker det är super, super kul. Men jag faktiskt inte spelar det på den här kanalen utan jag spelar det på min Yumi-kanal då. Och jag tänkte att eftersom det var typ väldigt länge sedan vi spelade, det måste ha varit minst över ett halvår. Nej, det måste vara ännu längre tid. Ett år sedan tror jag det kan faktiskt vara. Så tänker jag, jag är lite ringrostig, vi ska börja på någon ny helt enkelt tycker jag. Ett nytt spel. Så vi trycker på nytt spel, game. Det är väl vad jag heter då, vi tar Yumi då. Adventure Casual Rush. Jag antar det Adventure vi ska ha. Ja, precis. Det är den normala. Vi tar Adventure. Okej, vi kan välja en ikon. Vilken ska vi ha? Men gud. Den där tar vi. Det är så här Ninja Slime. Även fast det var ett tag sedan jag spelade så kommer jag ihåg lite. Men det är väldigt mycket jag inte kommer ihåg också. Så jag tänkte att vi får vi se lite vad ni tycker om att jag börjar om med Slime Rancher. Okej. 1000 ljusår från jorden. På en planet. Väldigt långt, långt borta. Nej, han är inte med mig. Men vi är tydligen på en helt annan planet. Och jag antar att det först är det lite så här tutorials. Och vi ska typ bara typ hoppa och spacebar jump. Hold shift. Okej. Okay. Vack. Hold the right mouse to vack. Ja, ah, okej. Vacuum liksom. Sen så skjuter man. Okej, ska jag ta och fånga upp de här alltså? Vi provar med det. Wee! Alltså de är så söta. Nice. Och sen så skjuter vi iväg dem. Åh, titta en bajs. Vi har ju noll. Ja, vi har tydligen ett startpaket på 250. Vad är det där för stjärna? Ah, nu ska vi nog skjuta in de här slimarna in hit. Wee! Eller ska vi göra någonting annat här inne kanske? Okej, jag tror faktiskt att vi gör så här. Jag går igenom de här typ stegen först. Ni behöver liksom inte se de här stegen. Så syns vi om en lite stund. Sådär, nu är tutorialen klar. Och vet ni, vi går ut och explorar lite. Faktum är att det här, vi tar lite såna där. Vi har... Det var nog inga konstigheter. Jag har faktiskt, när vi spelade Slime Rancher sist så var det så att vi körde bara, alltså här har vi mycket, mycket roligt vi kan få tag på. Mycket bajs vill vi ha tag på, vi vill ha lite morötter så vi kanske kan plantera och mata våra pink slimisar med. Så vi ska försöka tjäna allt vi kan tjäna hittills. Sådär, den där morötten kan vi nog också ta. Nej, det har ju kommit, det var ju bara första typ så här testversionen av Slime Rancher som jag körde. Och nu har vi faktiskt den liksom färdiga Slime Rancher. Så att det är nog en hel del nytt som jag inte liksom ens har varit med om. Åh, såna där vill vi ha. Ja, jag har inte så mycket val än att typ ta och vänta och ta och suga upp dem. Åh, oh, där var det vatten, dit vill vi inte ramla ner. Sådär. Nu har jag faktiskt lite mer experience än vad jag hade sist. Den här katt-slimen skulle jag gärna vilja ha till vårat lilla inhägnad. Den är så söt. Largo slimes är stora hybrid-slimes. Stod det. Så det är väl en hybrid mellan en katt och om vi skjuter dig här.
Kanske du håller dig där. Hoppas det. Det är mellan en katt och en pink slime, tror jag. Åh, vi har ju till och med höns här. Det vill jag ju jättegärna ha. Nu tänker jag att vi tar morötter och bara skjuter in några stycken här. Och sen så har vi en massa pink slime nu. Nu skjuter vi in allihopa här. Wow, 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 wow. Vi får se till att... för er som är helt nya med det här och inte sett Slime Rancher tidigare, så kommer det här vara lite halvförvirrande. Men vi får se till att typ få så här... De släpper ju bajs, de här slimerna. Eller plorts kallas det väl. Och vi ska ta en garden... Det hade vi råd med. Nice. Och sen så börjar vi odla lite morötter, tycker jag. Så. Och de här plortsen. Alltså jag vill jättegärna ta vara på de här hönsorna. De här plortsen ger ju oss pengar. Så att jag måste se till att fixa så att det finns en maskin som suger upp alla de här bajsarna. Mm. Där kan vi ta. Den där är ny, den där har jag inte sett tidigare. Det var en maskin förut här, men det här är något helt nytt. Spännande, oavsett. Vi kan göra så här, vi suger upp lite. Vi skulle behöva lite pengar. Får vi upp alla plårdsen? Jag vill inte få upp någon pink slime här nu. Oj. Ah, ja, det går inte att undvika. Jag får skjuta ut dem sen. Om jag då lyckas få in någon. Gud vad mycket pink slime, eller mycket plorts då. Nu tror jag inte jag kan suga in mer, det verkar vara max det där. Vi måste uppgradera oss där med. Sådär. För här tror jag att man kan uppgradera våran typ pistol, den här som vi har på oss. Så nu går vi och säljer, får vi se vad får vi. Vi får 11 faktiskt för den här. Åh, vi borde hitta den här typ av, eller den där. Nu när det blir natt så kan vi faktiskt hitta den där bajsen, tror jag. Den där plortsen. Det är roligare att säga bajs faktiskt än plorts. Ja, 253. Vi kanske till och med har råd att köpa en liten inhägnad. Vi kan kolla om vi har råd att göra det. Om vi gör så här är... Vad kostar den här? 250. Ja. Den vill jag ha. Det var en inhägnad för hönsen. Och vi hade så mycket höns som gick här. Så att vi tar dem. Där var en till som gömde sig. Och sen har vi en till här. Var det någon mer? Vi ska försöka hitta en tupp också nästa gång. Vi slänger in dem här. Den där katten är lite oroväckande. Jag tror inte det är så bra om den hoppar in där. Och så slänger vi ut hönsen här. Alltså jag älskar Slime Rancher. Jag tycker det är så himla kul. Med Slime Rancher. Är det några som kör det förresten? Är det någon som har kört Slime Rancher? Kan också vara intressant. Nu går vi ut på upptäcksfärd, upptäcksfärd, upptäcksfärd. Nu går vi ut på upptäcksfärd. Oh, la, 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 la. Vi går så långt bort som vi bara kan. Åh, en kyckling. Den tar vi. Det är så här bra grejer att ha. Åh, en massa bajs. Det vill vi ha. Men man gäller att man är smart här, för att man, vi har bara 4 stycken slots som vi kan använda oss av nu. Mm. Och där har vi, vi ska se om vi kan hitta några bra bajser här. Kyckling. Skulle behöva hitta en tupp också. Åh, den där bajsen var ju så mycket. Den där fick man mycket för. Får se om vi hittar en till. Ja, där har vi en till. Oj, det ska bort. En kyckling till. Det är alltid bra med kycklingar. För det kan ju faktiskt bli tuppar utav dem. Där var en till sån. Åh, en kyckling. De är så söta. Och en till. Åh, där hittade jag en till. Åh, en till. Nice. Det går faktiskt bra för oss. Ska hitta lite mera bajs. Oj. Råkar skytta iväg kycklingen. Så där, hörni. Jag känner mig faktiskt rätt så nöjd över det jag hittat hittills. Mm. Vi aktiverar den här. Åh, oh, nu får vi kartan! Nice! Ser ni hur stor den här världen är?
ändå liksom. Det här är liksom bara en liten del som vi fick här, och kartan, den här kartan är faktiskt stor. Shit, vad nice. Jag för mig att man inte hade tillgång till karta sist faktiskt. Vi kollar om vi kommer vidare här, för här har jag ju gått förut. Här är lite mer farliga områden när man är helt ny så här. Nu ska vi se. Okej, de vill att jag trycker M för att få bort den där lilla grejen. Här hade vi en kyckling till. Har vi någon mera typ bajsar som man vill ha? De där kycklingarna är en annan sort, så de kan jag inte suga upp just nu. Woo! Jäklar! Just det, de där är ju lite elaka så. Ja, jag som inte har så jäkla bra med liv heller. Vi drar hem till gården igen och så planterar vi ut de här. Och så säljer vi lite plorts. Undrar, kan vi hoppa upp här? Ja, det kunde vi. Ja, ah, nice. Får man se lite överskådning så här. Nice. Det är så mysig musik i den här tycker jag. Får vi se hur våra små slimesar mår då. Jag ska plocka upp lite poggofrukter. Sådär. Jag vet ända är här liksom. Ta lite till poggofrukter där. Sorry. Här kan vi suga upp. Det är gratis och gott hörni. Det är det som är bra. Så här lite mera. Får vi hoppas på att vi kanske kan uppgradera och göra en ny odling här nu. Eller typ en ny så här inhägnad för slimes. Den där kattslimen är kvar här faktiskt. Det är bra. Då kanske man kan fånga in den till nästa gång. Slänger vi in de här kycklingarna. Skitmycket kycklingar verkligen. Ska ni få lite poggofrukter kanske så ni kan bajsa lite. Sparar en eftersom att vi ska använda den för att odla. Så. Det var någonting som jag tyckte såg lite konstigt ut. Nej, den där såg inte skummigt alls. Ja, vi tar upp lite. Nu var det sluta på plåtsen. Sidan, vi spottar vi ut dem där. Om vi köper en dammsugare till att dammsuga upp för själva plåtsen så vore det ju mycket smidigare än vad det vi gör nu. Cash. De här ger ju bra med cash. Nice. Då ska vi se, var ligger vi? Ska vi ta nästa grej då? Vi tar här, eller nej vänta, vi tar alla odlingar på den här sidan tror jag nog. Eller det kan man nog inte göra kanske. Nej, det kan man inte. Eller vi får se. Det var nice som jag satte ett poggo, ja, ett fruktträd här ska vi ha. En garden. Så, och så sätter vi den här poggofrukten här. Nice, det börjar den växa här. Ett träd med massa frukt. Och här har vi massa grönsaker. Bäst att plocka upp dem, för de blir dåliga faktiskt. Tror det eller ej, de blir dåliga om vi inte plockar upp dem. Så, jag hoppas det blir ljust snart. Så, nice. Jag undrar vad som händer om vi stoppar in en poggofrukt här. Okej, den vill nog inte ha poggofrukten. Nej, jag kanske måste stoppa in en slime eller någonting där. Det kanske man ska göra. Vi skjuter ut poggofrukter här. Ni får lite morötter också. Varsågod, äter fulla i magen. Sådär. Oj, är det någon som har rymt eller är det någon nykomling här kanske? Vi har 39 just nu. Vi skulle behöva lite mer cash. Cash is king. Nu börjar det bli väldigt varmt här. Jag ska stänga av elementet lite. Vad vill ni mer förresten se att jag ska spela för typ av spel? Förutom typ de spel jag spelar. Vill ni att jag ska testa några så här typ topp 3 mobilspel eller någonting kanske?
Eller någonting annat. Ni får gärna kommentera det nere i kommentarsfältet. Vi ska se, vi går en bit till här nu tycker jag. Undrar om vi ska ta lite så här kattslimeisar. Plocka upp några sådana. Höns är också bra att ha. Ta någon sån. Åh nej, nu tar sen här. Ja, vi fick en kattslime i alla fall. Tar sig såna elaka rackare som man inte ville ta och göra, ha någonting med att göra liksom. Och just nu har inte jag någon så här uppgradering på min pistol heller så att jag kan inte skjuta vatten på dem eller någonting heller. Vi går och kikar här. Här har vi mer kattslimes. Det får nog bli vad nästa slime. Vad heter de? Tabby slime kallas de på riktigt då. Där har vi en sån där liten sethena. Eller kyckling kanske man kallar det. Är det samma? Nej, det var inte samma ras. Nu ska vi se. Har vi några mer små såna där söta kycklingar? Tydligen inte. Om vi hoppar hitåt. Det här är typ så här änden då. Ah, just det. Den här kattrackaren ska vi mata. Och tabby slimes. Det här är en jättestor tabby slime. Tabby slimes gillar kött. Så det ska vi göra. Det ska vi göra. Och jag har för mig att det är en till här borta sen också. Ja, vi får lösa det. Det får bli vårt nästa mission faktiskt. Oh my god. Den där vill jag ha. Ja. Ah. Mer tabby slime till oss. Och där har vi tars. Eller tars. Ja, men det är tars kallas de. Bäst att springa bort. Vi har en annan slime på en typ ö här borta. Som vi också ska ta. Så jag tror faktiskt att vi springer hem. Och laddar om för att vi ska mata. Mata som fasen ska vi göra faktiskt. Undrar vad vi... Vi har inte råd just nu att göra någonting med själva tabby slimen. Den får vara i min liksom i pistolen just nu känns det som. Vi ska se, vi springer. Klockan är 4, snart borde solen gå upp tycker jag. Shit, vilken cool himmel, jag gillar det. Jag vågar inte lämna den. Tabby slimen där, för nu kommer jag inte ihåg, för att om man gör fel och lägger fel typ av slime med varandra, då kan det bara bli tars och de är så här elaka, så att det vill vi inte riskera att göra. Så och sen den där fosfor plorten säljer vi då. Får jag ändå 23 kronor, det har ökat i värde. Oj, och den här har gått ner i värde för att vi har matat mycket, maskinen mycket med de plortsen. Förmodligen är därför. Vi skulle behöva ta lite grejer så vi kan mata själva de här tabby slimen med. Den här megastora tabby slimen. Och jag tror också att vi skulle behöva plocka lite poggofrukter. Vi ska se. Här har vi höns. Sorry höns, ni kommer bli käk här alldeles strax. Det vill jag inte ha. Och jag vill inte ha den där pinkplorten heller. Jag för mig att det ska finnas lite hönor här nere med. Om inte så fanns det i alla fall poggofrukter som jag kan ta. För jag tror vi kan behöva det. Hönorna verkar bli uppätna. Vi springer vidare. Vi springer hit så får vi se vad som finns där. Det kan finnas hönor här med, vet ni. Hönor. Kom fram. Visste ni att de blir uppätna? De är ju hungriga, de här söta små slimesarna. Nu börjar det bli ljus. Nice. Och så hoppar vi över. Wow. Nice. Ska vi inte ner typ här någonstans? Jo, där har vi den där slimen. Jag tror att den åt... Ja, det gick. Jag tror att den faktiskt åt
De här pogofrukterna. Vi provar. Ja då. Har vi några pogofrukter här? Där hade vi. Får vi se då. Mums, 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 mums. Okej, vi behöver mata den mycket, mycket mer. För att det där ska gå bra. Vi ska se vilka... Pogofrukter är inte så jättesvårt att hitta ändå, tycker jag. Så att vi får gå hit och kolla i trädet här. Åh, nej, det är Tarzan. Usch, jag gillar inte de här rackarna. Jag tänkte att idag kör jag lite mer så här long play än vad jag vanligtvis brukar göra. Men det är bara för att... Åh, jag vill inte bli... attackerad av dig. Det är för att jag tänkte att det kan vara kul att komma igång lite. Nu. Nice. Jag tror de inte följer efter mig. Det brukar de inte göra. Så. Men det är bara för att vi ska komma igång lite. Och ni får känna lite på hur spelet är. Och så. Och det är lite chill så här. Nu börjar den bli full snart. Nej. Hur mycket ska den till? Ska den äta rackan? Okej, vi får ta och hämta lite mera. Gud, hur mycket hönor ska jag få mata den där katten med då, tänker jag. Nu tror jag faktiskt att Tarzan har försvunnit. För att de kommer bara på natten, vet ni. Så att de försvann här, tror jag. Fasen vad nice, jag är helt själv här. Alone. Hoppas att det kommer några slimesar här också. Det var ju väldigt få här. Vi ska se, vi ska kolla efter mer pogofrukter och så kollar vi lite hönor här så vi kan mata katten med också. Har vi hönor? Kycklingarna, hönor. Oj, oj, oj. Ja, men lite på mig här. Vi går och matar den här katten tills vidare. Vi borde ha massa pogofrukter faktiskt i på gården nu, tycker jag. Åh, det där sa ju ingenting. Det sa bara slurp. Ja, vi får... Ja. Om vi skjuter in den där. Vad var det vi fick? Vi fick pogofrukter. Fick vi det? Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Vi tar den där rockslimen. Nej! Käkat upp mina pogofrukter. Bort från... Åh, det var en Q-berry. Nej! Åh, den är lite rare nu i början här. Ah, nice. Den ska vi ta hem och plantera faktiskt. Det ska vi absolut göra. Men först och främst... så, ja, men vi drar hem. Och sen så tar vi att... Och vi ska se vad det är där för bajs. Och det är en sån. Vi drar hem. Och sen efter det så är det dags för oss faktiskt att... plocka kanske lite pogofrukter hemma. Det vore det ju skitnice. Så vi äntligen kan mata den här stora slimisen. Så vi får någon nyckel, tror jag man får när man gör det. Osäker, jag kommer inte ihåg riktigt just nu. Ah, titta, det där trädet ser ju fantastiskt ut. Så. Säljer vi de här. Så. Fick jag i alla fall någonting. Va? 170. Vad var det jag ens sålde där? Jag tyckte det var... Nej, nej, det var inte så mycket. Jag trodde jag fick jättemycket pengar för den. Jag bara, what? Alltså, sådana här spel är så rogivande, tycker jag. Det finns mycket man kan göra. Man har liksom inga... Det finns inga begränsningar, typ. Man kan ju gå framåt i spelet i sin egen takt, typ. Så där. Nu rackans bananer. Som Tommy brukar säga. Nej, men nej. Nu ska vi verkligen se till att mata den här rackans. Åh, titta, här har vi mer frukter. Vi ser till att allting... Alltså, man vet ju aldrig. Den kan ju vara riktigt räckahungrig. Nu har vi 20 stycken. Dela i räcka, absolut. Run, run, run! Så, då hoppar vi ner här då. Åh, oh, gud, jag trodde jag nästan skulle missa kanten. Nu är du...
Nu ska det bli riktigt, riktigt mätt här. Okej, det krävdes inte så jättemycket. Där har vi den! En nyckel! Nice, nu ska vi bara hitta en dörr och låsa upp den där nyckeln. Den här tabby slimesen har vi gott och väl nog utav. Vi gör sådär. Oh, den där skulle jag nog vilja ha. Ja, vi tar dig någon annan dag. Later! Ja, som sagt var, här fick ni testa, få se lite utav hur Slime Rancher är. Och för er som är bekanta med Slime Rancher, vet vad det här vad det är för spel och så. Men vill ni att jag faktiskt ska fortsätta spela Slime Rancher? Det finns en massa grejer som inte ens jag har gjort när jag spelade förut. Så kan ni kommentera det nere i kommentarsfältet. Så får ni ha det så bra. Hittills. Hejdå!